Tjena, Matte på Umeå Offroad här. Ja, det där gick ju så där. Men då är det en himla tur att vi på Umeå Offroad även säljer snökedjor. Så därför ska vi nu testa de här på Johnnys bil idag och se om det blir någon skillnad. Häng med! Tog det både in och ut? Ja, det gjorde jag inte utan kedja. Nej, det har varit en jävla skillnad. Och de är ju helt rasselfria, för jag hörde ingenting utifrån. Ja, det var allt från oss för idag, för det här testet. Och vi vill ju påstå att det här var ett väldigt lyckat test, trots att det var extremt jobbigt snö att köra i. Tack för att ni tittade på den här videon. Ha det så gött!